Du som står här, du har vunnit min giveaway. Ja, du vann min giveaway, missade jag väl. Så, du, jag har mest att reda på Kik. Du ska svara så snart som möjligt, allvarligt. Du måste det, för ikväll så ska vi åka och köpa frimärke. Så, du måste svara, fattar du? Nu ska jag vara. Ska jag göra. Men jag har smsat en bild med. Så, sånt. Och sen skrev jag hej Bella, tror jag. Ja. Men svara så snabbt du kan, så tjing, tjing.